Här har vi en situation som är typisk för EPA. Biträdet får betjäna flera kunder på en gång. Och hon behärskar den konsten, utan allt jäkt som lätt kan smitta av sig. Lugnt, vänligt och smidigt genomför hon inte bara en försäljning, utan flera. Jag talar med fröken. Får jag lova att justera? Varsågod. Tackar. Vad kostar de här? 8 kronor i nylon. Nylon? Då tar jag.